mångomsport lovet på sådana här skoter och vet glädjen. Och när vi Staffan här fått 2000 amerikan och sa han, då kunde man se vad lätt att rulla på en rullstol. Och då tog vi fram det här flottet på Björkefjärden. Och här om året, då var det en som kläckte namnet Glädja, det feminina namnet av Glädje. Och HF då, som flottning heter HF Glädja, det är hybridflottet. Vi har ju både en elmotor och en bensinmotor och det ska ju vara modernt och vara hybrid. Du har ju med dig några resenärer idag, en av dem är Karina. Ja, jag är assistent. Så är det Mattias här, hur har det varit för er att åka idag? Fantastiskt. Fram till nu. Regnet. Vad är det som är det bästa med att komma hit till Skatan tycker du? Jag har ju knappt varit här någon gång, men det var ju fint. Mm. Och har du något mer första intryck? Vad sa du? Har du något mer första intryck?